We have a pre-drink food. No, some bread, some chips, och sen olives. Oliverna tar slut fort, för att min fru äter upp dem på en gång. Spelar inte den här videon på mig? Nej, det är inte det. Och nu ska vi testa det här brödet. Ja. Vi testar det här brödet. I will speak perfect. What is it? I'm going to learn perfect Italian. Perfecto. Perfect. You see, I have it here. I can even learn it faster. You see it? Faster. Oj, gott det är det här. Perfekt. Så det var en olive. Let's see how that goes, så det var en olive. Oh, we to the wine. That's one more. I think this is the best. To the wine. Chardonday wine. Super nice. Yeah. In Rome.